Come, come. Alla var headshots, jag lovar dig. Jag snäppar. Jag har bygg i bomben. Tänk så att jag ska. Nej, har jag här. Jag trinkar. Ja. Go, go, go. Pere! Fuck it. High ground her. Hva faen tror du jeg har? Hva faen må jeg ikke? Ja, jeg skal. Jeg vet.